Hej, jag heter Per Sundberg och är ansvarig för telefonin på Banverket Telenet. Och visst är det ju så att telefonen är ett viktigt arbetsredskap. Och rätt använt så kan den både underlätta och göra jobbet mer effektivt för dig. Och för att få fram den möjligheten så har vi tagit fram ett antal tjänster som ni kan. Och på den här sidan så har vi samlat mer information om telefonitjänsterna. Och detaljer hittar du under respektive meny. Och sen har Birgit har gjort några filmer om de här tjänsterna också. Häng med för att se.